Och skånska tycker jag är väldigt fint och jag menar, det låter så här gemytligt och härligt när man pratar skånska, tycker jag i alla fall. Jämfört med andra dialekter. Fast det kan nog vara svårt om man är uppe i landet och inte riktigt... Jag vet inte, det är olika på malmytiska och annan skånska. Men nej, jag tycker det är fint att höra för i alla fall. Vem är han och har den åsikten? Är inte alla dialekter lika värda? Så jag blir ju, tycker det är för jävligt att gå ut med sånt uttalande. Vad ska vi förbjuda nästa gång? Invandrarsvenska eller? Vad är den vackraste dialekten? Det är skånskan såklart. Det får jag säga. Varför det? Ja, min flickvän, hon talar skånska. Ja, så. Ja. Det är vackra här nere i Skåne kanske. Det finns hemsk skånska. Kanske min. Vilken skånska är det som är värst? Ja, det är väl Österlen. Malmöitiska är inte så trevligt heller, tycker jag. Vilken är den mest svårbegripliga dialekten i Sverige? Oh, det måste vara gotländska, tror jag. Ja, gotländska. Jag vet inte, för de drar så mycket på orden och jag vet inte, det låter som en gröt. Ja, det kanske skånska, eller vi skånska också gör, men jag tycker det låter mer grötigt i alla fall än vad alla annan dialekt gör.